Tydligen nu så. Hej och välkomna till Moderaternas livesändning här på Facebook. Idag, mitt i brinnande valrörelse, befinner vi oss på Moheda-dagarna i Moheda. Vi har idag samlat de tre ettorna, som vi kallar det. Första namnen på de tre valen på tre listorna. Det är jag, Mikael Johansson, etta för Moderaterna i regionvalet. Katarina Brännström på riksdagsvalet och Thomas Jonsson i kommunvalet. Jag tänkte bara att vi skulle kolla lite vad de viktigaste frågorna som vi tycker för Mohedaborna nu när vi faktiskt är här i Moheda. Så Thomas, om vi tittar på kommunfrågorna, vad är det viktigaste vi vill säga till Mohedaborna? Ja, det viktigaste till Mohedaborna är definitivt att äntligen är tillbyggnaden av Mohedaskolan igång, i full gång. Och så kommer biblioteket att flyttas, det kommer att bli jättebra. Biblioteket ska vara i skolan bland eleverna, då ökar utlåningen. Och sen ser vi ju fram emot Moras nya fina sporthall här om ett par år. Det kommer att bli helt suveränt, jätteefterlängtat. Jättekul att det äntligen ordnat för Moraborna. Katarina, om vi går över till riksdagsfrågorna. Vad är det viktigaste vi vill säga i de frågorna? Ja, det finns egentligen mycket, men ska jag välja en fråga så väljer jag faktiskt pensionärsskatten. Som ju har varit väldigt mycket upp på tapeten. Och där vi lovar att vi sänker skatten för alla pensionärer och vi tar bort hela glappet mellan lön och pension. Det gör inte Socialdemokraterna. Så att jag är väldigt stolt över just det förslaget, att vi mäktar med och tar hela det. Då är vi borta ur den diskussionen sen. Ja. Det ska ha lönat sig att ha arbetat och det ska löna sig att arbeta. Det kommer vi aldrig ge upp på. Så det är jag jätteglad för. Och tittar vi på regionfrågorna så vet jag att för Moderborna så var stängningen av vårdcentralen i somras en viktig fråga. Det är något vi inte kan acceptera. Så att jag lovar att får jag vara med och styra i regionen nästa sommar. Även om jag inte kan stå här och lova att vi kommer ha doktorer här hela sommaren, så ska i alla fall vårdcentralen vara öppen. För vi kan ha sjuksköterska här som kan ha en mottagning där vi faktiskt kan ta emot de som behöver ta provtagningar, såromläggningar, injektioner. Så att det finns någon på plats i alla fall. För att så enkla åtgärder ska man inte behöva åka till Alvesta, får vi göra även om det är sommar. Det är ett löfte från mig. Jättebra. Så med detta så kommer jag tacka för oss härifrån ett numera soligt, snart regnigt om jag kan avläsa molnen rätt. Nej då, solen lyser alltid där vi är. Okej då. Så ni, kom ihåg att om ni vill ha en vårdplats istället för en köplats, rösta på Moderaterna den 9 september.